coolare ett bolag. Ja, men du, det är ju Snapback. Kolla om du kan... Vad garvar du? Han hade för gammal. Men lägg honom! Måste skicka till storebror, till upphovsmannen till den här. Hej. Vad säger du, Johan? Bra, fan heter det? Mottagande hittills av kanalen, måste jag säga. Ja, bra respons. Ja, jävligt bra respons. Ska göra mig redo för ännu ett presspass. Squirten. Där. Jävligt sköna grejer. Så är du norrlänning, gå in och hugga en tröja, stötta Norrland. Drygt en och en halv skopa Gateway Cola. En skopa Cola Crush. Innan varje pass. Nu ska vi köra vinklad igen, som vi filmade sist. Lite annat upplägg den här gången, tänkte jag. Jag vet inte. Kanske lite mer fokus på axlar. Det får avgöras när vi är där nere. Jag kanske är hur svag som helst idag. Igår var jag åt på AG. Köttställe. Vad var det där, Johan? Nej. Gillar man kött ska man gå dit. Det är sjukt bra kött. Jag åt tornedå. Tjejen åt fläsk. Men jag vet inte om det var så jävla liksom, det är inte så mycket mat, men det är svindyrt i alla fall. Ja, men det är ju så på fina ställen, ja. Man får ju bara lite mat. Ja, precis. Mm. Men alltså, men det här var verkligen, det här var så här, det var åtminstone så att när du åt det här köttet så liksom, ja, okej, okay, I get it. Du förstår. Mm. Det är inte så här, det är inte för att servetterna är fina. De har ju så här slakt inredning, så det är ju så här kakel som man bara kan spola av. Så hänger ju köttet i en stor kyl när det kommer in, genomskinlig kyl. Så hänger typ en gris där. Blir man hungrig eller ohungrig? Sånt blir inte jag ett dugg hungrig av, men alltså jag är ju väldigt van så där. Farsan är ju jägare liksom, så. Mm. Men det är en snackis. Alltså, jag vet inte hur många som har nämnt det där köttskåpet på AG, så onekligen har de ju lyckats. Nej, men jag vet inte. Coolt ställe. Ja. Vi kör lite hårt idag, tror jag. Till skillnad från annars. Jag tycker jag har tappat lite vikt lite för snabbt nu. Jag var nere under 100. Jag vill inte riktigt vara där än. Jag är väldigt orolig att jag kommer vara för liten. Jag har mycket vikt kvar att tappa i fett. Maten som jag äter just nu är 3 mål mat om dagen. Det är just nu så ligger jag på 3200 kalorier per dag. Så det är frukost med havregryn, äggvita, proteinpulver. Sen är det 90 gram okokt ris. Och det har jag sagt förut, men ät inte riset okokt, utan du väger det okokt. 250 gram kyckling. Du kan i princip ta den måltiden och så gånger du den med 3. Det är mina 3 måltider. Sen runt träningen så har jag det här innan som jag precis beskrev. Gateway och BCA. BCA direkt efter träningen. Extraction. Typ 5 riskakor och så en skål havregrynsgröt med 100 gram havregryn. Jag vill faktiskt... Alltså, inget ont om tyngre. Men vi måste ju försöka lösa det här på något sätt. Jag tror fan den här kan sitta så här. Den är lite för lång. Men vi klipper den bara. Ja. Anna, har du sax där? Ja. Nej, nere finns det har du, sax. Har du blandat den hemma eller? Vad sa du? Har du blandat den hemma? Den här? Ja. Vasken. Ja. Du, vet vart saxen är? Finns det här någonstans? Så kör vi. Grabbar, kött. Nej, men det går ju. Krya på dig. Är du klar? Kött. Ja. All right. Så. Sexy.
Hej och hjärtligt välkomna ska ni vara till Hike. Idag ska vi anpassa ett klistermärke till shaken. Tack. Anna Stilne. Vem? Va? Norrlands pimp. Vad är det? Okej. Jag vill också. Och där står det. Squirten. De är coola. Förstörde den? What a waste. Mellan. Saknar du Norrlands så mycket? Nej, men silence is golden. Silence is golden. Okej, vi måste get going. Jag gillar inte salt i min mat. Och salt kan vara bra till träningspasset för kramp och så vidare. Och pump. Jag har fått order att dricka betydligt mer också. Ungefär 2 liter till per dag. Så får vi se. Det här är då armbågsskydden. Armbågsvärmarna. Och enbart för värme. Det är inget så här stöd i de här överhuvudtaget. De här, det är som att på sig en ribbad tröja ungefär. Men jag tycker att det är skönt. Jag är så jävla van att ha dem nu. Så att det känns typ konstigt att inte träna med dem. Jag tar... De har som inte bara var för märke på dem. Ja, McKinley. Jag svarade faktiskt. Nej! Då svarade jag fel, så det får jag chans att säga det. Det här. McDavid. Så det är bara sånt här ribbat liksom. Ganska spänstigt. Men vi börjar med bänken här. Norden den är fri. Och jag rider ner för fältet med min häst av stål. Och männen blöder i sina vrål. Hej och hå, vikingablod. Finns det en låt som går på Bandit jävligt om för nu, hur den går? Ge jag mitt liv. Det är skit. Det är skitroligt. Alltså cred för att man kan sjunga en sån här låt och hålla straight face. Jag tycker inte det är så jävla mycket bättre på engelska. Thundering horse of steel and diamonds in the demon's pit of hell and blood. Och himlen fylls av blod och sjön är smutsig. På grund av alla som inte återvinner sitt skräp. Pantamera. Källsortera. Jag faktiskt... kan vi... För att i och för sig Pantamera brukar vara ganska musikaliska i sin reklam. Så jag behöver inte ge dem något tips. Men Pantamera. Källsortera. Tänk på flera. Och gör du inget dera, så ska jag ditt huvud servera till föräldrarna era. Vad säger du? Ja. Har vi någon metal kille där bakom dataskärmen som gör en inspelning av Pantamera källsortera? Okej, vinklad bänk först. Lite instructions. På det andra presspasset så körde jag såna här, eller jag kommer förklara medan vi kör nu. Vi kommer börja arbeta upp oss till ett tung femma. Och när vi har hittat den vikten, det kan bli till exempel typ 100 kilo. Så kör vi ett set där. Så kör vi 4 reps för lite tyngre vikt. Så kör vi 3 reps för lite tyngre vikt. Så kör vi 5 reps igen. På samma vikt som vi körde 4 innan. Det har funkat ganska bra för mig innan säsong 2 med gladiatorerna, så gjorde jag det på slutet. Och det var då jag satte mitt PR i bänk, 165. Så jag brukar alltid göra så här. Sätter mig ner. Hasar ner.
lägger upp liksom, trycker ner axeln och fäster den mot bänken. Så att jag får friktion. Och så vill du att underarmarna ska peka rakt ner när du är längst ner i bottenläget. Ja. Inåt och så inte vara utåt. Jag tror att de pekar ganska rakt ner nu, va? Så. Varje repetition ni gör, ska ni tänka Molten Core, 40 manna, Ragnaros håller på att bugga, och ni måste göra om raiden hela tiden. Skäller på alla som är inblandade som inte kan ställa sig på rätt ställe. Det är därför man har fått sån här rygg. Gör det där varje dag. Skulle säga att hållningen blir bättre. Konditionen är på topp off-season. Jag tänkte köra SM nästa år, men nu blir det, jag tror jag ska köra våren och sen SM, och då blir det tyngre. Jag vet vad jag hade att ta igen om man säger. Vad är det då? Det är att jag har så jävla svårt att släppa baksidan. Jag måste ha bort den, för de andra tjejerna hade, de hade det släppt jämnt på. Och det kan jag inte ta ifrån dem. Så att, det är bara att jag, nästa gång måste jag gå ner ännu mer, och jag låg på, jag hade gått upp så mycket i vikt under off-season, så jag tror jag låg på, jag gick ner 18 kilo totalt. Hur många veckor dietar du? Jag dietar exakt 6 månader, och det är månader. Jättelångt. Alltså, det är länge. Ja, så jag vet att det var massa andra så här, hormoner och sånt där som spelade roll. Ja. Typ som tjej då, äter man inte p-piller när man ska dieta? För det var då det stannade av, och sen så jag gick aldrig ner i vikt. Till slut så tog vi bort dem, och då började droppa. Rasa. Så att det känns som att jag kunde inte ha gått ner mer än vad jag gjorde på 6 månader. Så nästa gång går jag inte upp mer. Nej. Så slipper jag det. Nej. Sen vet jag inte vad du tycker. Jag tycker så här. Jag tycker det skulle vara skitkul om man typ sa till atleten att typ som friposering. Alltså visa upp dig med poser som du vet ser snygga ut med dig. Sen om du inte sätter en mandatory pose, ja men då, det kan ju vara till din detriment eller till din fördel. Det är upp till dig. Om domarna känner såhär, nej vi tyckte faktiskt inte det så bra ut. Då kan inte du komma och säga såhär, ja men det var för att jag inte körde den. Nej, ditt fel. Då skulle du ha kört den då. Exakt, men att man kan gambla lite. Grejen är att oftast på mig de här jättedåliga låt som är såhär salsa, techno. Man bara, jaha, hur gör vi nu då? Ska man gå in? Just hur ni kommer ut på scen och att ni liksom, att ni ler så jävla mycket och allting. För alla andra är ju väldigt liksom lite stela. Vad ser vi i de här leendena? Ni har ju mer show. Det tycker jag är det roliga med bikini.
Sen tycker jag att vissa poser kanske man borde retuschera lite. Men det kommer väl. Men att jag skulle vilja ha egen musik. För då känns det som att man skulle kunna ta ut det ett steg till. Just för att det är det här. Nej, men när man kommer in så här fri posering sagt. Istället för att bara ha T-walk och begränsa alla. Så, ja, exakt. Att man bestämmer. Det tycker jag också att säga. Men att man kanske får, precis som fri posering, du får bestämt antal sekunder eller minut eller vad det nu är, att du så här, det här har du på dig, visar ditt bästa på dem och så väljer du en låt som passar till det. Ja men jag håller med. Det är typ en DJ som bara står och kör liksom och så bara, ah, fuck, jag hatar den låten. Kan vi få ta lite typ, okej, det kanske inte hade passat, men kanske att man kommer ut med så här, jag vet inte, någon jättehård låt, men kanske någonting så här. Ja, exakt, att det är jag får bestämma, ja. För det gör också att många hade känt sig mer bekväma, tror jag. En kille som sa en jävligt sann sak. Han sa att bikini är för luddigt och det gör att det skapas inga superstars. Det är svårt för samma person, det är svårt att få en champion liksom. Men lägger man till det du vill ha här, då tror jag att man kan få någon som bara, åh, nu längtar till Unni, hon, she always brings it liksom. Hon är alltid unik, så har hon sin grej, bara, vilken låt har hon valt nu liksom, nu har hon remixat eller något sådär. Du är såhär, ja, mandatory liksom, men det är inte där hon glänser, hon kommer snart. Eller vice versa, såhär, mandatory där hon glänser. Ja, liksom. För så tänker jag, men så har man ju kul när man kollar på förebilder. Jag menar, hur många är det som bara, åh, under vilken låt Linus har tagit? Och så kollar de och så bara, ah, det blev den låten, det är klart det blev den. Och så att man ändå ser fram emot det. Istället för att det är så här, ja, man har ingen aning vad det blir och man vet att det är en T-walk. Ja, det skulle vara kul att veta hur satt i sten sånt där är. Jag fegar på med mitt första femma här, bara så att vi får in den här stegringen. Så jag kör min första femma på 90 bara. Ja, ah, vi kör små höjningar då. Så nästa set blir 95, 4 reps. Johan Storm ska däremot ha applåder. Jag slet upp honom. Här sov jag alldeles lite. Så infinner på gym om en timme. Han bara, hinner jag byta om? Nej. Så nu står han här i sina superhjältetrikåer, men det får ni inte se. 5 reps förra. 24 reps på andra. Det blir lite knasigt. Vi testar att köra härifrån då. Så vi höjer till 105, 24 reps på 105. Timer one minute. Nu har gått en minut redan. Right. 4. Dags på 110 för Unni. Kommer ändå dubba med Bumbibjörnarna. När hon börjar lyfta nu så ska vara hipp hurra. Upp! Hipp hurra, för här kommer Bumbibjörnarna. Studsa fram igenom sagorna. Får jag bra träff på första nu så kör jag lite snabbare. Jag vill få in en trea här. Skillnaden, men inte så paus. Kör en vända till. Mm.
Jag vet vad du tänker, Johan. Jag vet vad du tänker. Hur kan man vara så jävla snygg och stark? Ja. Fattar du vad det jag tänkte? Vi kör ett varv till. Anledningen varför jag kör ett varv till nu, för att jag tyckte första varvet blev inte representativt på vart jag bör ligga. Det var för lätt. Ska vi försöka stänka en 4 på 110 kanske? Kom igen, Micke! Kom där. Min fru kommer snart, så kommer jag coacha lite henne i hennes träning. Alltså, det enda man behöver göra för att få det är att gifta sig med mig. Ska jag berätta en sak om Emily? Så vi gick ut på restaurangen. En av oss hade inte på sin förlovningsring. Emily! Vad var anledningen? Anledningen var ju att hon hade gymmat fem timmar tidigare. Exakt! Exakt, det hade jag också. Men jag hade fan på mig min. Pattarna bara blir större och större. Så det lever där under. Du får en BH också då? BH? Jag har så fasta tuttar så det behövs inte, Johan. Jag är det sämsta som har hänt BH-marknaden, kan jag berätta för dig. Är du med? Da! Jag var nära på att skrika efter Farid där. Fan. Tänk om hon var sådär stark. Oh. Vad gjorde hon nu? Poserade hon? Nej, hon spräckte byxan. Nej, tråden lät lite bara. Det började på en spräckning. Balle. Men alltså känslan när man gör det här. Du känner att du gör någonting rätt alltså. Johan slog personbästa i antal katter räddade från träd förra veckan. Da! Jag vet inte hur många jag har, Johan. Kör tre till dem. När Samantha är här på gymmet hela tiden. Det enda han snackade om när vi var på resa, det var: Samantha är fortfarande på gymmet. Han bara, jag kollade på Snapchat. Hon var på gymmet för 3 timmar sedan. Hon är fortfarande där. Stackar. Jag har inte kunnat köra dips ordentligt sen typ säsong 3 av Gladiatorerna. Och det är för att om min axel klickar på vägen när jag går ner så här, då smäller det så hårt. Så då är liksom den senan hoppar i det läget. Då gör det så ont så att då måste jag liksom sluta pressa för den dagen. När jag kommer ner så här och den ploppar, ingen fara. Men vinkeln, alltså hoppet den måste göra är för stort här. Så det jag ska göra nu, jag ska vara jävligt försiktig, men jag ska ändå köra lite viktat. Det som kan hända då är det här, att axeln liksom släpper fram. Så måste jag jobba på att verkligen hålla axlarna på plats. Så jävla bra utrustning. Det är 2,5 år sedan jag hade på mig ett sånt här bälte. Det finns nog någon gammal video där jag drar typ så här chins med 80 kilo runt. Jag var ju stark en gång i tiden.
så vill vi vara så tight in till kroppen som möjligt när vi gör det här. Gå ner. När du kör dips och sånt där också så kan det faktiskt vara jävligt bra att ha kläder som täcker axeln. För att det håller bak axeln lite. Gör det lite svårare för axeln att blotta sig och hoppa ut och sånt. Så seriöst, en lite mindre storlek på sweatshirten till exempel, eller på hoodien. Det kan vara skitbra. Vet du att Akurahim, Toro i gladiatorerna, han har gjort 110 kilo runt midjan. Jävlar. Det ser mycket ut. Det här är alltså bara 40 kilo. Det är inte så mycket alls. Ska vi köra 3 reps? 50? Nej. Johan, hur gör jag? Ass. Så. Nu kommer jag nypa mig i gängen här. 3 reps. Jag har äntligen börjat räkna på svenska nu också när jag tränar. Det var faktiskt coolt. Det var typ det enda egentligen jag märkte som hände med språket mest. I USA, det var att jag började räkna på engelska i huvudet liksom. Svära på engelska är inte lika liksom en lång stretch, för det är många gånger man säger fuck och shit på svenska. Men räkna däremot. Engelska är skönare att räkna genom tänderna. Eller är det det? 1, 2, nej, svenska är nog fan bättre. Svenska har typ mer konsonanter. Ja, exakt. Det är mycket rrr som tänderna måste separeras på i. Men en annan cool grej var jag, när vi hade bott där ett tag, tungan har liksom så här, tycker jag, ett basic, ett default läge där de här yttre delarna av tungan ligger och vilar för att göra lite djupa L, love, alltså så här, like, än de svenska som är lite, de är lite svenska, ja, så tungan ligger liksom mer skålad i munnen och det där sker. Och så sen typ när man var i Sverige tar så bara, och när vi hade varit hemma i Sverige väldigt länge och man kom hem igen, eller kom tillbaka till USA, det var typ det som gjorde att du snubblade mest, för att du hade inte bra start in i orden liksom. Nu vill jag för psykets skull vara ganska hänsynslös på den här. Ska jag såhär. Kommer du att kepsen ge lite extra kraft? Ja. Det märks väl? Ja. Jag tycker det. Jag tycker det i alla fall. Kanske gillar den här kepsen. Sluta. Jo, nej, men det tycker jag. Alltså Johan, jag är så jävla opepp på nya World of Warcraft-expansionen. Jaha, vadå? Har du kollat? Nej. Spelar du något tv-spel? Ja, jag spelade det förut. Förra, vad lirar du då? Jag lirar det mesta FPS och sånt. Counter-Strike? Ja, men typ. Call of Duty? BF3 och sånt. Ja. Du är inte så sugen på nya Battlefront och Star Wars? Jo, det kan fan vara. Ja. Det ser jävligt bra ut. En kompis till mig som sitter och spelar alfan till det hela tiden. A new World of Warcraft alltså. Saknar mitt World of Warcraft. Vad fan har de gjort?
För det första så var trailern att visa typ det fulaste jag någonsin sett. Inte cinematicen, men de hade typ... Alltså, de hade ställt ner upplösningen. Alltså, Blizzard, what the fuck? Jävla vikarie som har gjort det där. Oops. Men vad har jag gjort nu? Var den för tung eller vad? Ja, förmodligen. Ja, det här ska ju inte hända. Det här är också ett väldigt bra sätt att göra det på. Så slipper man slita av sig byxorna. En stor grej som händer när du tränar på det här sättet är att du får självförtroende. För du vet någonstans mentalt att annan vad fan, jag klarade ju 3 reps på det här förra gången och nu har jag klarat 5. Du vet, man tar med sig ett självförtroende hela tiden. Det är jävligt viktigt. Det är viktigt att kunna ligga liksom på stången och känna typ när du bänkar liksom, att kunna ligga på stången och veta att allt sitter där det ska. Det känns som det är mycket blod här inne. Axeln mår bra. Tricepsstyrelsen är varm. När man greppar stången kan man ofta känna liksom, jag tycker man kan känna signalerna från händerna redan liksom, om det finns någonting att ge. Och när man kan greppa stången och känna verkligen att nu jävla åker vi, då är det bara att köra. Så ha aldrig för bråttom med uppvärmningen liksom. Det är, uppvärmningen handlar i princip om att väcka det där till liv, tycker jag. Nu kommer min fru. De har hört vem som glömde förlovningsringen igår på förlovningsmiddagen. Du menar på bröllopsmiddagen? Ja, bröllopsmiddagen. Den är på nu i alla fall. Men då värmer jag upp lite, jag ska köra ben. Mm. Första gången jag kör Jennys Kitsunes pass. Det är inte lätt när det är svårt. 3 reps då bara. Vi har inte bestämt vad vi ska referera till för film idag. Nej. Nej, vet du vad? Så kör vi bara. Jag är som glad jag ändå. Det är som roligt att få träna. Luta lite grann genom. Sätt dig bakom. En stor grej som jag inte fattar varför vissa MMO och speciellt World of Warcraft gör. Låt säga att du spelar på en server. Back in the days. Låt säga att det är 3000 pers. 3000 unika karaktärer. Varför forsar man en storyline som låtsas att du är den enda hjälten? Att du är den enda som leder dem? Att det är du som startar ditt garrison med dina soldater? Ja men... Har du 10 polare på den servern så är ju alla ledare över sina garrison. Vad det gör, det är att det tar immersion som det kallas, inlevelsen, och bara... Back in the day så när det kom en tank och gick och han hade den grymmaste skölden och hjälmen och axlarna och allt, då visste man, badass motherfucker, han hör säkert ett bra guild också. Idag så kan han ha raidat med en guild som inte ens hänger i din värld. Game MMO är att det ska vara en stor värld, det ska vara bustling with life, det ska vara krig ute i världen, det ska vara PvP ska ske liksom utan regler. Och utan massa fucking jävla gnäll på balancing och bullshit. Du sitter bara inne i din lilla stad vid banken, sen kommer upp en meny där det säger vill du sticka till den här dungeonen, så tycker du ja, sen löses du upp i tomma intet och teleporteras in i en dungeon. Så alla är inne och springer i sina egna små universum. Det är ingen som hänger där ute och gör saker tillsammans, för det finns ingen vits. Ja. Det är sorgligt. Jag försöker lyfta bröstmusklerna lite liksom. Den övre delen av bröstmusklerna mot min haka. Squeeza på toppen. Så. Mm.
ben är inte min starka sida. Om ett år, två år, då ska jag ha bra ben. Den här som jag gör nu, favorit för att få kontakt i rumpan. Det är ingenting jag tror bygger rumpa, men jag gillar att känna att jag bygger upp kontakt med rumpan så att jag sen kan använda den kontakten i benpressen. Det går till som att jag lyfter benet bara med rumpan. Flexar fot, det vill säga, sträck fot i det, flexar. Och så lyfter man upp här bara. Antal är jättesvårt att säga. Beroende på hur trött jag är så varierar det mellan typ 8 till 20 stycken. Bara för att få upp pumpen lite. Här ska jag göra nu 10-12 reps. Jag håller på att arbeta upp bara en vikt nu som jag känner är bekväm på det reps-antalet. Ska köra 4 set. Första gången jag kör på Jenny Adolfssons schema. Det är hon som lägger upp mitt träningsschema inför Athletic Fitness-debuten. Nu har 15 reps, så då höjer jag ett snäpp. Åh, ursäkta att jag är så anfall. Sparken är ingenting som Jenny har ordinerat till mig. Men jag har lite problem att koppla in rumpan för att jag har ländryggsproblem. Så att kör jag dem innan så är det liksom natt och dag i kontaktväg. Så jag rekommenderar er verkligen att testa. Alternativt lägga ner på golvet på rygg och så känner höftlyft. Man pressar upp höften mot taket. Eller så här kan jag göra. Egentligen helt upp till vad ni tycker passar. Nu ska jag vila 90 sekunder mellan sätten. Jag är inte så jättekoll på klockan nu känner jag. Hälarna när ni kör den här. Och tänk verkligen på att trycka ut knäna så att de fladdrar in. För det är jättelätt hänt. Det är så lätt att man gör illa knäna. Angående hur man ska ha fötterna och sådär för att nästan lite så att känna. Om man är lite rörligare i fotleden då kan man ha fötterna lite längre ner för då kan man ta ut mer i rörelsen i fotleden. Det blir inte lika mycket kläm i höften. Jag är väldigt stel i mina fotleder och tyvärr i höfterna. Så får man försöka hitta helt enkelt vad som passar den själv. Man behöver inte vara orolig för att knät går framför tårna. Det är en sån grej man sa förut där man aldrig ska låta knät passera framför foten. Så länge du känner att du kan göra en kontrollerad rörelse i rätt bana så är det mycket mindre viktigt. Eller rättare sagt, många tyngdlyftare böjer faktiskt med knäna långt framför tårna. Ja, så det är faktiskt helt okej. Okay. Du kommer att filma mig. Vad sa du? Jag ser sjukt jävla snygg ut. Men... Det tror du han menade när han satt där nere. Ja. Johan, kom och kolla. Kom, häng med mig. Kramp i min biceps. Ser fortfarande blåmärket där vid nålen senast. Hur långt den går nålen ungefär? Du får se imorgon Johan. Ja. Ska du ta en nål du också? Tre. Om vi gör mig till en röntgenplåt nu. Så om vi plockar bort min bröstkorg så här. Vi kunde öppna mig som en motorhuv så här. Så vi plockar bort alla bröstmuskler. Och revben och allting. Då skulle du kunna se på insidan av mitt skulderblad, eller hur? Mm. Rotatorkuffen, kallas för sitsmuskulatur, SITS,
supraspinatus, infraspinatus, teres minor, subscapularis. Sub, under, scapu, scapula. Det är skulderbladet. Så på undersidan av skulderbladet, så han hugger med nålen på mitt skulderblad, så kommer den här muskeln och så sen går den ut så här. Som en klätterväxt liksom. Och så hackar han där och vrider lite. Så att den muskeln så här, gör så här först och sen gör den så här. Det är som på filmen när man det här superhäftigt gör, man bara slår dem lätt i bakhuvudet med din pistol, så sen är de avsimmade i 2 timmar. Inga hjärnskador, ingenting. Det var en off-knapp. Jag är lättare att liksom få rätt rörelse i den här än vad jag har dem sittande eller de liggande, för jag tycker de är lite mer låsta i lederna på något sätt. Den här kan man även vara, man kan välja lite hur man har magen, för det blir lätt annars när man sitter med att du sitter och drar hela tiden med ryggen. Jag gillar den inte, absolut inte krumma, men verkligen försöka hålla liksom en rak mage och fokusera på att bara dra med baksida lår. Sen är det såklart att när man blir trött så är det lätt att man gör lite så här små juck med kroppen för att få upp vikten. Men jag tycker att det är lättare att verkligen köra isolerat här. Bra. Ja. Jag ska avsluta med lite triceps. Jag har typ problem med hela min rygg. Min ländrygg är överrörlig, min bröstrygg är alldeles för stel. Och när man har en rörlig del och en stel del så blir det väldigt ofta obalanser, för att det redan är en obalans. Och nu känner jag, gud, kramp. Den här övningen i alla fall, superbra för mig. För att, jag kan fokusera på ett ben åt gången. Just för att jag har de här ryggproblemen så är jag lite obalanserad i höger och vänster ben.
om jag kör ett rep i gången så kan jag hålla koll på att jag gör lika många reps, lika bra teknik på båda benen. Annars är det lättare att trycka mer eller mindre, mer en eller andra. Genom att lägga upp benet här så kan jag även tillåta mig själv att vara lite längre fram. Jag kan stå med mitt främre ben lite längre fram för jag kan luta mig mot den här stången. Vilket i och för sig egentligen är fallet om du kör i en smittmaskin överlag. Det är så mycket lättare att bara ta i med det benet som du står på. Har du i golvet så är det lite, beroende på hur duktig man är såklart på att träna, men det är lite lättare att man hjälper till med det bakre benet. För att det är mer lättillgängligt helt enkelt. Så den här är riktig baksida lår och rumpdödare. Jag vill rikta in det här träningspasset lite mer på att få upp flåsen så att jag, ja men ni ser, svettas lite mer ordentligt. Håller man tempot uppe, jag gillar generellt att hålla tempot uppe så att det bygger upp ordentligt med mjölksyra. Lite beroende på såklart vad man är ute efter. För mig så känns det så jäkla bra att få rejäl träning på liksom flåset. Och sen tror jag även på att man faktiskt bränner lite mer om man hela tiden håller uppe tempot. För just mjölksyran gör att man får en speciell hormonbalans i kroppen som i sin tur skapar en efterförbränning som är sådär bra. Så det har jag fokus på idag som sagt. Men egentligen ska det vara lite mer av vila. Men jag kör ett set till. Och ja, 10-10 varje ben typ. Det där är den första aldrig vila tisha. Tjena kompis. Tja. Vad heter du? Mischa. Snurra runt lite. Den här har hängt med ett tag. Den har tvättats ganska många gånger. Ja. Gamla aldrig vila kepsen också. Fan vad kul. Kul att se dig. Jag ska köra frontböj och frivändningar. Och sen lite crossfit. Ta dem lite mer isär. Vad sa du? Så, rörelsen ska se ut så här. Kolla, det här är jätteviktigt. En muskel ska alltid spännas. Jag brukar dra ett exempel. Tänk när du har en handduk så här. Och så ska du vrida ur handduken. Här. Ska du vrida ut den. Vrider du ur en handduk så här. Nej, det gör du inte. Men du kan skynda på den här. Men när du är här inne, då kramar man ut. Och sen lyfter man ut. Så ska du handla muskeln också. Så krama ut. Krama ut. Så raka marklyft. Stretch. Upp. Här blir det tvärtom. Du kommer ner. Stretch. Squeeze. Stretch. Squeeze. Det är det jag säger till Emily. Bra. Squeeze. Jag letar att du får inte ens en stor plott. Nej. Om du flyttar närmare än utan från Nacka Tyres är det närmsta stan du kommer. Det är Tway igen. Det här är aldrig. Vad äter du? Det här är någon pulled. Ja. Avskott. Men alltså, det perfekta måste ju vara då, extraction och chillin. Och så drar du i samma shaker och så dricker du det. Då hade alltså magen fan exploderat. För porslinet smälter i toaletten. Ja. Ja, när Johan var liten, då hette Johan Vattenpöl. Vad tycker du om starten på kanalen? Vad tycker du om första videodagarna? Det går bra. Han är som duktig där, Johan. Ja. Johan Blåsväder som vi kallar han i Jämtland. Jag har egentligen chiliförbud från min coach. Varför? Nej, för att det var så svårt att kolla kalorierna på den. Men milprepgrabbarna insisterade att det är ingen fuffens. Jag blev inte fet när jag åt den. Som i grytan chili. Det är inte kryddan chili du har förbud mot. Nej, absolut inte. Nej. Chili för maträtt. Jag förstår. Det är mer som att man vet inte när man långkokar och smälter ner och fettet blandas med köttet. Hejdå!